Alltså, går det att åka tunnelbana nu för tiden utan att man ska bli omringad av ett gäng vildar som vill döda en? Varför leker du med känslorna som... Förstår du, det är bästa grejen, aktier. De är inga roliga, eller? Ja. Du går i skolan, brorsan, men satsa på fonder, det är långsiktigt, förstår du? Du kommer... Excuse me, I'm getting off here. Somaliska pirater kapade tåget. Inte nog med att de pratade elfenbenskustiska eller vad det var. De jagade av mig på fel station. Jag hamnade i Syrien och Mogadishu på samma gång. Oh. Nej, nej, nej. Nej, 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 nej. Ursäkta. Vet du hur man åker till Fittje? Han drog fram en kniv och hotade mig till livet. Sverige har aldrig varit tryggare. Ja, visst. Man kan ju bara dö på tunnelbanan.